Så den här frågan om åldrandet som vi ska diskutera idag är en fråga som sannolikt, och det är alltid svårt att förutspå vad som kommer hända i framtiden. Men jag skulle tippa att det är ganska sannolikt att den kommer bli aktuell inom vår livstid eller inom tiden av er karriär. Och idén här är helt enkelt att det pågår redan nu ganska mycket forskning om hur man på att förstå dels vad åldrandet är, alltså vilka mekanismer i kroppen får oss att åldras. Och det finns en hel del forskning som vars syfte är att fördröja åldrandet och kanske slutligen också vrida tillbaka klockan. Ett exempel på det här är fruktflugor, våra favoritforskningsdjur, som har tweakats av olika mutationer som gör att de helt enkelt lever 5-6 gånger längre än vad de normalt skulle ha levt. Vi vet också att orsaken till att olika djurarter åldras har med deras genetiska, deras gener helt enkelt. Och att ganska små skillnader i genetisk uppbyggnad kan leda till ganska stora skillnader i förväntad livslängd. Ett exempel på det här är ekorrar, om man jämför ekorrar och möss. Ekorrar och möss är väldigt nära rent genetiskt, men ekorrar lever upp till 25 år medan en mus är glad om han eller hon klarar sig i 5. Så det kan vara en så stor skillnad rent åldersmässigt. Och vi vet att vi lever väldigt lång tid jämfört med våra kusiner, schimpanserna. Vår förväntade livslängd är, vår optimala livslängd är 80-90 år, medan en schimpans sällan klarar sig över 60. Så det finns helt enkelt en massa saker här som ni skulle kunna jobba på och fixa den här frågan. Så frågan är, ur ett etiskt perspektiv, bör vi avskaffa åldrandet? Eller om man använder sig av ett medicinskt språkbruk, bör vi bota åldrandet? Okej, vad tycker ni? Jag kan slänga ut frågan. Vilka här skulle köpa ett piller som säger att det kostar en hundring? För en hundring så behöver ni inte åldras någonting mer. Okej, varför då? Varför inte? Ja, men utveckla. Vad skulle driva dig till att köpa det här? Mer tid? Ja. Finns det piller som gör att de börjar åldras igen? Okej, ja, men vi kör på det. Vi bestämmer att det finns sådana piller också. Skulle du bara köpa ett sånt piller om det fanns ett piller som gjorde att man kunde börja åldras igen? Ja. Okej, varför det? Därför då skulle man kunna styra processen själv på stället. Man skulle ändå kunna, när man känner att nej, nu kanske det ändå börjar bli dags att gå vidare i det, så skulle man kunna göra det. Just. Du vill inte se ut att vara 25 hela livet? Nej, inte i all oändlighet. De grå tinningarnas skärm ska man inte glömma. Många som tycker till exempel att Bill Clinton är väldigt attraktiv. Fler? Du hade en kommentar? Det var väl, alltså det blir ju automatiskt att man då får mat och allmänhet. Om man inte tar bildet så väljer man ju, i och för sig är det också ett val. Var det någon som svarade nej, att ni inte skulle vilja ta det här bildet? Ja, berätta. Varför skulle du inte vilja göra det? Innebär det att man lever för alltid då? Eller... Definiera för alltid? Att man är odlad. Nej, alltså du skulle bara inte åldras. Men om en lastbil kör över dig så ja, då dör du som alla andra, så att säga. Nej, men jag kan tänka mig att det kommer kännas väldigt stilla så om man är i samma fas hela tiden. Ja, just det. Ja, det är min mening. Vi ska borra oss djupare i den här frågan. Så jag tycker att vi har redan fått fram lite olika idéer som tas upp i den här texten och som diskuteras i större detalj.
Men jag tror att du pekade på en viktig aspekt här. Behöver bota åldrandet innebär att vi blir odödliga. Och innebär, så för det här är ju ett ord som förekommer, är odödlighet känns på något sätt som någonting fel att vara. Så då, låt oss först tänka på vad ordet odödlighet betyder. Ordet odödlighet betyder att man aldrig någonsin kan eller kommer att dö. Okay. Och om vi börjar tänka på det här och sen tar vi hänsyn till att vi lever i ett universum som kommer sluta existera vid någon tid i framtiden, så inser vi att själva idén om att leva för evigt är inte förenlig med fysikens lagar. Alltså, även om den vore förenlig med biologins lagar, så är den inte förenlig med fysikens lagar. Därför att vårt universum, enligt olika uppskattningar, det skiljer åt mig, mellan 10 upp till mellan 40 och 100 år, så kommer vårt universum att förändras så pass mycket att inget liv, så som vi känner till det, kommer kunna finnas i det. Så om 10 upp till 40 år, då kommer det bara återstå svarta hål i universum. Och om 10 upp till 100 år, då kommer även de svarta hålen ha förångats. Och all materia, alla protoner kommer ha sönderfallit. Så frågan är, kan det existera intelligenta livsformer utan protoner? Jag vet inte riktigt hur en sån livsform skulle se ut. Så liv som vi känner till det kan inte leva en 10 upp till 100 år. För många av oss är det här så pass långt att vi inte ska föreställa oss det. Så i praktiken så kanske det handlar om oändlighet. Men en riktig oändlighet är det inte frågan om. Därför att ja, oändligheten är oändligt mycket längre än det här. Ja. Du ska ha några protoner sönderfalla på. Jag vet inte. Du får kolla upp det på Wikipedia. Du får det. Jag vet att det är så, men jag vet inte varför. Hur kan du veta att det är som du inte vill vara? Jag vet massa saker som jag inte kan förklara varför. Jag vet att jag kommer typ få en finne någon gång under nästa 2 veckors period. Men jag har ingen aning om varför eller hur jag förebygger det. Så ja, det hör till vår hemska tillstånd, det mänskliga tillståndet att vi vet massa saker. Sök på termodöden på Wikipedia. Ja. Där finns det säkert en längre förklaring. Men min gissning är att inte ens de bästa astronomerna vet varför. Okej, men det här blir lite off topic här. Poängen här, om vi kan bota åldrandet innebär det inte att vi kommer leva för evigt. Och faktum är att givet att vi har samma riskprofil i våra liv, genomsnittliga, ungefärliga riskprofil i våra liv som vi har nu och fortsätter leva, då kommer vår förväntade livslängd vara ungefär mellan 1000 och 10 000 år. Alltså under om vi lever, om vi inte skulle åldras, så är sannolikheten extremt stor att vi kommer dö i en olycka av något slag. Så givet att risken är lika stor som den är nu, så är vår förväntade livslängd inom det här spannet. Men det är klart, man kan tänka sig att om man inte åldrades, så skulle man vara mycket, mycket mer försiktig. Typ sluta åka bil och jag vet inte. Inte äta råkyckling. Nej, det gör man inte. Okej, inte hantera råkyckling utan att vara sjukt någon. Alltså, varför vill man då bli gammal om man inte ska göra någonting? Det är ju lika mycket som är det på 80 år på 10 000 år. Men då måste man vara försiktig så jag använder de här 10 000 åren till att göra någonting som antagligen kunde göra på 80 år annars också. Det finns ju roliga saker. Alltså, det beror på vad du har för personlighet. Vissa känner bara att de lever när de hoppar ut från stup med så här fallskärmar och liv. Jag är ganska stilla. Jag gillar ett stilla liv. Spela dataspel, dricka en kopp te, gå på museum då och då. Ha sex. Sådana saker kräver ju inte. Alltså, det är låg riskprofil på de grejerna. Men det är klart, om man lever för kicken, då kanske det här med åldrandet är kanske inte så meningsfullt. Jag menar, om man är en bergsklättrare, då är ens förväntad livslängd inte så lång ändå. Så. Alltså om man är en sån här extrem bergsklättrare. Okej, men låt oss prata om argumenten för och emot. Tanken är väl, jag tror att han är i likhet med er och i likhet med mig, positivt inställd till att börja med.
till här. Han säger att ja, men jag vill inte dö liksom. Och jag vill inte heller åldras. Jag vill inte bli sjuk. Jag vill inte känna att jag blir så svag att jag inte orkar gå upp på morgnarna, att jag inte kan sätta mig ner på toaletten. Jag vill inte bara tappa mitt minne, min förmåga att spela schack eller min förmåga att samtala med mina vänner. Jag vill inte behöva vara oförmögen att kontrollera min avföring eller när jag bajsar och så vidare. Jag vill kunna liksom ha ett aktivt liv som är fullt av behagliga upplevelser och inte ha liksom åldras och bli sjuk helt enkelt. Det är egentligen inte så konstigt. Och ingen vill bli sjuk. Och en av de liksom främsta orsakerna till sjukdom är faktiskt åldrandet. Har ni tänkt på det? Åldrandet är cancerframkallande. Nästan all cancer orsakas av den naturliga åldrandeprocessen. Så man inte vill ha cancer, eller andningsproblem, eller hjärtproblem, eller andra typer av problem med sina inre organ, så är det liksom åldrandet en bra strategi att fighta, en bra strategi att välja. Ja? Alltså, det är inte det att man blir gammal i sig, utan det har ju med att göra hur länge man lever. Så, och ju längre man lever, desto mer, alltså desto större är ju risken för mutationer, så det har ju inte direkt med åldrandet att göra. Bra fråga. Jag måste vara lite mer specifik när jag pratar. När jag menar åldrandet så menar jag en serie olika fysiska processer som påverkar människokroppen på ett sådant sätt att människokroppens tillstånd försämras i sin funktionalitet. Okay. Men när celler delar på sig så uppstår mutationer, olika typer av cellskador, och över tid så ackumuleras de här cellskadorna och vår kropp börjar fungera sämre. Okay. Men vi har i våra kroppar också ett system att korrigera de här skadorna. Eller hur? Vi har ett system som dödar celler som har muterats eller som är konstiga eller skadade. Och som dödar dem och eliminerar dem ur kroppen. Som dödar cancer så att säga. Men vid en viss punkt i vårt liv så slutar det här skyddssystemet att fungera så bra. Och det tillåter att de här skadorna i kroppen ackumuleras tills vi blir gamla och dör, så att säga. Men grejen är den att det här skyddsmekanismen som minskar skadorna, som dödar dåliga i celler och så vidare, att den slutar vid ett visst tillfälle, tror man är förprogrammerat av liksom vår genetiska, av våra gener så att säga, av vår DNA. Så i teorin så skulle man kunna programmera om det här så att vårt försvarssystem mot ackumulerad skada skulle vara effektivare under längre tid. Och det, jag menar, det är precis hos de här, ni känner till det här, TV4 har alltid sådana här dokumentärer om små barn som ser ut som gamla människor. Ni kanske har sett dem. De här personerna lider just av det här problemet att deras försvarsmekanism, alltså det här mekanismen som eliminerar dåliga celler inte fungerar på ett bra sätt. Men det finns inga skäl till att tro att det systemet som vi har är det mest optimala och att det inte går att göra det bättre. Det är i alla fall det man försöker komma på. Liksom. Men vi får väl se om de lyckas. Okay. Men det finns en bioetiker som jag älskar att prata, som heter Leon Kass. Och Temkin diskuterar... Leon diskuterar hans argument, för Kass är väldigt oroad för det här med om vi avskaffar åldrandet. Kass menar till exempel att om folk inte längre skulle dö, så skulle vi inte få många av de här stora verken i mänskligheten, liksom kulturverken, som har motiverats just av en rädsla för döden eller en längtan att leva för evigt. Ta till exempel pyramiderna. Eller Mozarts Requiem. Och andra sådana stora verk. Kass är rädd för att i en värld utan åldrande
utan åldrande och död. Ingen Mozart helt enkelt. Det här argumentet är problematiskt av många olika skäl som Temkin pekar ut här då. Han säger dels så är det så att visserligen många verk är ju motiverade av vår rädsla för döden, men för det första så, jag menar, vi har ju redan massa sådana verk, så vi kanske kan offra framtida Mozarts för den här möjligheten att leva för evigt. Jag menar, jag tänker att vi redan har en Mozart, varför behöver vi en till? En annan sån sak är att, visst, det är klart att vår rädsla för döden motiverar stora verk, men vi har ju andra motivationer som kan motivera stora verk, som till exempel kärlek eller ambition eller bara ren skaparlust. Så den här idén om att avskaffa döden skulle leda till att all konst försvann inte är riktig. Dessutom så kan man tänka sig att även om man, jag menar, personer som gör ett konstverk för att leva för evigt så att säga, gör ju det därför att de inte kan leva för evigt, enligt Cass själv. Men det vore i så fall bättre för de här personerna att faktiskt leva för evigt än att skapa de här konstverken. Och det här påminner mig om vad Woody Allen sa. Han sa så här att I don't want to live forever in the hearts of my fellow citizens. I want to live forever in my apartment. Och jag tror att det här är en uppfattning som många av oss har. jag tror också att Cass oroar sig också för den här att om vi inte åldrades och man dog bara av olyckor eller självmord eller några sådana saker, då skulle varje död vara en fruktansvärd tragedi. Döden skulle vara liksom beröva en person en hel framtid, istället som nu när döden kommer mot slutet av en persons liv efter en lång period av åldrande och misär och ses som en befrielse från livets bördor. Fast det är klart, jag menar, även det skulle är en fråga som om det verkligen är så farligt. Jag kanske, för min del, så föredrar jag att leva i 1000 år och dö hastigt trots att jag har kanske 1000 år till som jag skulle kunna leva, än att dö efter 90 år och liksom vara en åldring de sista 30 av de åren. Så även det argumentet tycks vara inte särskilt tilltalande. Jag tror att, jag hoppar över resten av Cass. Ni får gärna läsa mer om honom och det kan komma en fråga på tentan. Men han är inte så rolig att diskutera det för att argumenten är ganska dåliga. Va? Han är så kass helt enkelt. Nej, men okej. Okay. Oh, nu kommer det komma på YouTube att jag sa så. Okej, men desto intressantare är ett argument som formuleras av en annan filosof som heter Bernard Williams. Och Bernard Williams säger att antingen, det finns två möjligheter, tänker sig Williams. Antingen så kommer vår personlighet förändras över tid. Eller negationen av det. Att den inte kommer förändras över tid. Att vi kommer vara ungefär samma personer i många, många år till. Så enligt Williams, om vår personlighet förändras över tid, att vi blir andra personer, då menar han att det är meningslöst att leva för evigt. Varför är det meningslöst att leva för evigt? Därför att enligt Williams så är alla våra skäl som vi har att göra saker och ting beror helt och hållet på vilka önskemål och vilka begär vi har. Så om vi till exempel antar att ni är personer som brinner för den socialistiska revolutionen. Okay, bara som ett exempel. Ni brinner för den socialistiska revolutionen och det här fyller era liv med en sorts mening och en sorts syfte. Okay. Men om ni vet att er personlighet kommer förändras över tid, då kanske det är så att ni i framtiden inte kommer att vilja leva och dö
för den socialistiska revolutionen. Och det betyder att i en viktig bemärkelse så kommer det livet där ni inte längre lever och brinner för den här saken, att det inte längre är värdefullt för er nu. Ja. Skulle man som motargument kunna säga att man då kan brinna för saker som vi inte kan idag eftersom det tar för lång tid? Du menar, du brinner för kolonisering av Saturnus till exempel? Exakt. Ja, då kan jag faktiskt säga till att det är bra. Ja, absolut. Alltså, det är det. Men i så fall så skulle det krävas att du nu, anta att du nu brinner för koloniseringen av Saturnus. Det är omöjligt nu. Och då kan det vara väldigt bra skäl för dig att vilja leva i 1000 år när koloniseringen av Saturnus liksom står på dagordningen. Men då måste vi förutsätta att det inte är så att personligheter och preferenser och begär och önskemål förändras över tid. Därför att om de förändras över tid, då kanske du kommer vara för koloniseringen av Pluto när vi kommer fram till Saturnus. Och så vidare och så vidare. Ja. Helt riktigt. Och bra argument. Och Temkin tar precis upp det här. Han säger, men vänta lite grann nu. De flesta 10-åringarna vill bli brandmän. Eller ja, astronauter liksom. Kanske många av er också. Men när man blir vuxen så vill man göra andra saker. Och det betyder inte att det inte är meningsfullt för den här 10-åringen att vilja bli vuxen. Dessutom så måste man göra skillnad mellan 2 olika typer av förändringsprocesser. Anta att jag tog någon här. Ja, men till exempel Payam då. Jag har inte utsatt honom för några hemska tankeexperiment. Men tänk om jag tog Payam och stoppade honom i en stol där jag bränner sönder hans minnesdelar i hjärnan. Jag liksom friterar hans minnesmoduler. Och sen trycker jag in en massa nya minnen och önskemål och preferenser. Så att Payam, han får liksom Greta Garbos preferenser helt plötsligt. Så Payam vill åka till Hollywood, göra karriär, träffa Fred Astaire och så vidare. Okej, okay. Så i en viktig bemärkelse här så har någonting hos Payam gått förlorat. Eller hur? Den ursprungliga Payam som skulle vara en doktorand i filosofi och ta över den här kursen och hade en ljus framtid inom Svenska Akademi har åkt till Hollywood och letar efter en man som är död. Så det är liksom, det skulle vara, i någon bemärkelse så skulle den här dramatiska personlighetsförändringen hos Payam innebär att liksom Payams fortsatta existens som Greta Garbo i Hollywood inte skulle vara meningsfullt för Payam nu. För Payam nu spelar ingen roll om den här Greta Garbo hittar Fred Astaire eller inte. Därför att allting som Payam lever för nu är borta. Men det är inte så de flesta personlighetsförändringar går till. De flesta personlighetsförändringar utvecklas gradvis över tid. Som när ett barn växer upp. Eller som ni, när ni kommer åldras. Ni kommer förmodligen få helt andra typer av värderingar och attityder. Så när ni är 50 år så kanske ni kommer vara väldigt, kanske väldigt konservativa. Ni kanske kommer tycka att det här med religion var en jävligt bra idé trots allt. Eller dålig idé trots allt. Folk förändras över tid, men vi tycker inte att det är katastrofalt. Därför att vi ser att det är en kontinuerlig utveckling där det finns en slags kontinuitet över tid. Så bara för att förändringarna är att den förändras över tid så betyder inte det att det är meningslöst att leva väldigt lång tid. Hur skulle det vara om ens personlighet inte utvecklades över tid? Ja, alltså det kanske är mer problematiskt om det var så. Jag menar, vi vet att personer som är gamla, alltså att man är mindre föränderlig helt enkelt när man är gammal. Ni som är relativt unga, har liksom, ni har, det finns massa i världen som ni inte har upplevt och som kan påverka er och förändra er. Jag som är mycket, mycket äldre har upplevt en massa saker så jag är mindre benägen att förändra min personlighet och mina attityder när jag får ny input, ny stimuli. Jag har liksom upplevt de flesta, jag har varit på de flesta museerna. Och jag tror dessvärre att inget nytt museum kommer förändra
min syn på tillvaron, som jag tror att något museum kommer förändra er syn på tillvaron i framtiden. Jag vet inte. Men förstår ni vad jag menar? Ju äldre man blir, desto mer sannolikt är det att man stagnerar på något sätt i sin personlighetsutveckling. Skulle det här stagnerandet innebära att man blir uttråkad? Vad tror ni? Skulle ni... Eller? Nej, om det, vad händer med de här som åker och faktiskt förlorar sina minnen? Kommer de ställa sig i ett kläm då mellan att vara... Försöka få ett nytt liv eller återgå enligt de här argumenten? Menar du personer som förlorar minnen från det förflutna, eller personer som förlorar förmågan att bilda nya minnen? Ta det, de som förlorar sitt förflutna. De kanske förlorar många säkert karaktärsdrag också. Ja, men så är det ju. Men det låter ju som det blir nästan hopplöst för dem med de argument som tas upp. Ja. Blixtsnabba förändringarna är ju tydligen inte bra, eller något sånt där. Nej, men så är det. Alltså, det betyder inte att vi ska döda människor som har förlorat minnen. Men jag tror att för många av oss skulle det vara lika illa att dö som att förlora alla sina minnen och all sin personlighet och bara bli någon helt annan. Alltså om jag blev Greta Garbo, då skulle det vara som om, för min del, skulle det vara som om Karim inte längre fanns. Så ja, och det är en jätteomfattande diskussion om vad det som får en person att existera över tid. Som tas upp i, om man läser grundkursen i filosofi vid Stockholms universitet. Så om ni är mer intresserade av de frågorna så får ni jättegärna kolla upp det. Ja? Men alla de här teorierna om att man liksom är svår att forma som äldre då, det går inte att lära en gammal undersikt och så vidare. Mm. Någonstans bygger det lite på att vi har en inställning och en uppfattning om hur länge man ska leva. Alltså menar om någon som är då 10 bast är inställd på att jag kommer leva i 1000 år. Personens perspektiv kommer förändras fullständigt. Man kommer att ha helt andra värderingar om vad tiden är värd och så vidare. Vilket kommer att göra att den här diskussionen som vi har här är egentligen ganska orelevant för en person som är inställd från början på att leva i 1000 år. Det är helt riktigt. Alltså det är bra att du tar upp det. Jag tänkte komma till det sen. Men det är jättebra invändning. Alltså, vi har en idé om vad som är normalt. Ett normalt liv liksom. Man ska utbilda sig mellan man är 20 och 30 och så ska man skaffa barn mellan man är 30 och 40 och så vidare och så vidare. Men om vi levde i 1000 år, precis som du säger, då skulle, eller 10 000 år, då skulle liksom vår definition av normalitet helt vändas upp och ner. Och det är lite det jag vill göra med er, få er att börja tänka i de här banorna. Vänta nu, vad händer om jag eller någon av mina kollegor uppfinner det här botet mot åldrandet om 20 år? Vad innebär det för mig? Vad innebär det för samhället? För det är klart att vi kommer få nya begrepp om normalitet. Men det är inte nödvändigtvis att de nya normen är bättre än den existerande normen. Så det är lite det vi försöker närma oss här. Och det är ju ett svårt problem med många faktorer här. Och eftersom vi inte har någon evidens, det finns liksom ingen civilisation där folk har levt i 1000 år. Och vi kan studera dem och se så här, det här och det här händer. Utan vi kan bara spekulera. Men, ja. Så om inte någon heller skulle vilja leva själv i 1000 år, eller att alla lever i 1000 år, han som uppfinner det här, skulle han dela med sig av det till alla? Det förutsätter det. Vi kan ju, alltså ett gott skäl är ju att man skulle kunna ta ganska bra betalt för det, kan tänka mig. Men tänk ju på att folk betalar... Det är så smart att du kan bota åldrandet när du inte har problem att tjäna pengar, liksom. Nej, det är sant. Det är möjligt. Okej, men om vi tar en poll här. Ni kanske kommer hålla på med någonting relaterat med det. Men om ni uppfann ett motmedel mot åldrandet helt själva, vilka här skulle sälja det och bli rika eller bli rikare till andra? En fråga här. Ja, en del. Efter, ja. Är säljandet ett krav eller är frågan mer vilka som blir delare? Ja, delare liksom. Ja, delar. Ja, några men inte alla. Ja, så oddsen är väl hyfsat jämna på någon person som bara vill åldras själv får behålla de här, eller att någon som vill dela med sig det, ja. En invändning mot det där resonemanget skulle vara att varför skulle bara en person lyckas komma på det här om vi har en massa människor som faktiskt forskar på det? Det finns ju ingenting som säger att det bara skulle upptäckas en gång och av en enda person. Ja.
det är klart, det är möjligt, men ja, det är kanske osannolikt. Jag tror inte någon av det är kanske osannolikt. En ytterligare invändning där är ju att antagligen skulle det ett helt gäng människor mot den här personen som lever för evigt. Ja, de vill inte märka det. Fast du lär märka att någon lever för evigt. Ja, precis. Vad händer liksom? Ja, man tar det. En annan invändning är väl att hur kul, alltså att säga såhär, när man är umgås med folk som är i ungefär samma ålder och man har vänner så vet man, hur kul skulle det vara liksom om man själv avbröt sin åldrande medan deras livsprocess fortsatt som vanligt. Skulle det vara, jag tror att de skulle bli väldigt ensam. Ja, för min del, alltså att jag skulle vara ung för evigt medan min flickvän skulle åldras och bli skitgammal. Att det känns inte som en bra deal. Ja, det är klart att jag skulle dela med mig med den med mina vänner. Alltså, det är ju tråkigt att begrava folk liksom. Men det är klart, folk är olika och olika önskningar här. Okay. Men idén här är att frågan är, skulle inte vi bli fruktansvärt uttråkade? För ni som är unga kanske tänker, det är klart att jag inte skulle bli uttråkad. Det är en dum fråga. Det finns, livet är helt fantastiskt. Det finns sjukt mycket grejer att göra där ute. Det finns så många städer ni inte har varit i. Det finns så många chokladtyper ni inte har smakat. Så mycket vin ni inte har druckit. Och så många människor ni inte har träffat och älskat och så vidare. Så det är klart att man vill leva för evigt. Tänk vad världen är stor och full av upplevelser. Och det finns så mycket rikedom. Det är klart man skulle vilja leva för evigt. Men det är inte så uppenbart om man är en gammal. Om man är som Larry Temkin, han beskriver på ett ganska intressant sätt hur han liksom, när han åker bil så orkar han inte lyssna på musik. Därför att all ny musik, den är underlägsen hans favoritmusik. Det är liksom Bob Dylan, Led Zeppelin, Jimi Hendrix och Beethoven och Mozart. Det är de bästa liksom. Det är det bästa låtlistorna. Men de här låtarna har han redan lyssnat på hundratals, tusentals gånger. Så han är liksom han är uttråkad helt enkelt. Han lyssnar på radio trots att han inte gillar radio. Men det är liksom, han har redan lyssnat på alla låtar. Så det är kanske den här ursprungliga idén som vi hade. Att ett långt liv skulle vara underbart. Det kanske är värt att kasta en andra blick på det. Det kanske inte skulle vara så himla underbart. Och i nästa del så tänkte jag diskutera frågan vidare. Men vi tar en paus först.